God morgon. Hej. Idag är det 23 september. Korrekt. Ja, och vart är vi? Vi befinner oss i Eskilstuna. Eskilstuna är vi, ja. Ja, precis. Vi är någon bensinmack här och inhandlar lite frukost. Klockan är typ 6 på morgonen. Jajamän. Ja, och det är rally då. Idag ska vi åka EMK-kannan. Ja, precis. Svenska rallycupens näst sista tävling. Precis. EMK-kannan. Nej, jag har aldrig åkt, så det blir kul. Ja, det blir roligt. Ja. SS1 har du åkt många gånger, ja, åt olika håll. Ja, på den där lilla banan. Ja, det är det. Ja, ja. Det blir känt. Ja, vad bra. Mm. Du, vi tar lite frukost och så kör vi vidare. Vi kör. Jaha, det här var en stannhalt. Kärrparkeringen och anmälan. Precis. Ja, titta. Jag har någon pärla här. Oj, här står han. Va? Jajamän. Jädrar, så har du vaxa eller? Jajamän. Jaha. Ja, här var det fint. Jädrar. Ska vi ta en paddelvända? Nej. Det ska vi inte. Wow. Vilken serviceplats. Det finns någonstans för fika här nu. Det är jävligt. Det blir väl 8 där. Nej. Jaha du, nu är det bara dryga en halvtimme kvar till första start. Jajamän. Och start nummer 1. Woho! Det blir kul, det är första gången. Första gången, ja. Mm. Och en sån här stor tävling som Svenska rallycupen. Ja. Det är spännande. Det tror jag inte ens du tänker på när du väl drar iväg. Nej, nej, jag pratade just med Jari Sarre. Han sa att det blir böket med rullgruset. Ja. Och för Hannas skull med. Nej, jag tror inte hon tänker på det här. Så alltså, bara kör fortare bara, det är ja, så man gör. Bara fälla ner. Ja, är det dåliga vägar, kör fortare. Helt klart. Ja, ja, ja. Det får de lära sig, de äldre. Precis. Jag sopar ju undan om inte annat. Precis, ja, ja, det fungerar vägskrapa. Ja, ja. Ja, men vi önskar lycka till. Tack, tack. SS1 och SS2. SS1 åkte du skitbrett där så det slog i ett hjul. Ja. Bom, så då torskar du lite tid där. Ja, det gör SS2 då, egentligen första skogsträckan på ren rullgrus, eller hur kändes det? Vi är inte snabbast, men jävlar vad brett det går. Det går brett. Det är skitfram. Det är bra, då vet du att åka böttsänkt Volvo då. Ja, det är asfram. Ja, ja. Det är kul. Ja, men då får vi säga så här. Fortsätt sladda på då. Jajamän. Ja, gött. Fyra vänster halvband.
Så här ser ett däck ut inuti. Just det här däcket har ingen luft i sig. Och lämnar vi servicen efter SS3. En sträcka kvar på dryga milen. Lycka till! Fem vänster sin inne, tre höger, tre vänster. 60. Fem höger, 80. Tre höger plus, trångt, 30. Två vänster plus, 40. Här. Vinkel höger iväg själv bakom lada. Vinkel höger iväg själv bakom lada. Öppnar och kniper sten inner. Fem vänster, 100. Fem höger över krön lång. Kniper 4 och kniper 3. Kniper 2 gånger 4 och 3. 50. 4 vänster plus. Håll i. 4 vänster minus extra lång. Krön 60. Fem höger 80, fyra vänster minus 50, sten inner 50, nyper 3 sten inner. Litet krön i tre vänster plus mellan träd, nyper 2 minus mellan träden här. 100. Två höger här, 120, fast två höger. Nej, fan. Ja, där är vi mål i den här tävlingen som innehåller allt. Ja, idag har vi testat på det mesta. Faktiskt. Jaha, tröskelhäng sa du. Ja, först var det skapligt tröskelhäng. Skapligt tröskelhäng. 5 nyper 4, nyper 3. Ja, vad sa du? 5 nyper 4, nyper 3. Det var Erik. Alltså en 5 nyper 4, nyper 3. Stod det så i noterna? Jag hade inte bara kunnat haft en 5 nyper 3. Men nej. Okej. Okay. Ja, så då ser vi en liten repa på dörren där. Det skrapar i lite där. Den utnyttjar vi fint. Ja, och så har du kört sönder ett däck. Ja. Inget mer? Ja, men sen kom vi en typ rak och så var det en blind tvåa nästan. Aha. Och då tänkte jag, nej helvete, det här går inte. Då drog jag kryckan och så backade vi ner ett dike bakom typ. Och så backade ni ner ett dike, ja. Och fronten gick sönder. Ja, men sen, hur går det till? Om man, då borde han ju vara trasig bak kan jag tycka, jag vet inte. Men, ja, ni kom upp. Men om du backar ner i dike där i botten på dike, då går han sönder fram. Idag var det skitfram. Ja, och resultatmässigt är det bött. Ja. Ja. Men det är som Kribbe brukar säga, kan man så ska man. Precis. Jajamän. Har vi testat på och testa och var det först. Det var spännande. Det var rätt kul faktiskt, var lite löst. Det var kul att åka lösgrus. Ja. Ska vi fråga Jari Saarinen om han tycker likadant? Jag tror inte. Jari, du kan väl skicka ett meddelande på om du har sett det här. Var det kul att åka rullgrus? Vi får se vad han svarar. Ja, det var kul att testa. Ja, men det var kul. Vi är nöjda. Ja, det är klart att vi är. Och så vart det ju Ford här överst. Kalle Gustafsson briljera igen. Han gjorde en promenadjäger. Det är bara vatten. Var inte speciellt rolig så för det här faktiskt. Nej, han är otrolig. Han är duktig. Ja. Ja. Bra. Här är det några klassen C-ekonomi. Han heter Rickard. Och ni är debutant? Ja. Hur jag känns det? Jag har slagit två gånger. Ja. Har ni åkt framåt eller bakåt? Båda delarna faktiskt. Ja. Mm. Det ryktas som glykolgolv. Ni har impregnerat det golvet eller? Det gjorde vi förra helgen i ordning och i panel och allting. Ja. Så de kläderna, så det kommer aldrig att frysa. Nej, det var frysskydd. Ja. Ja, men det kan ju behövas i det väder när det är 25 grader varmt. Ja, det var en grym dag. Ja, det var härligt. Mm. Och, ni åker tjejklassen? Ja. Jag tänkte, ja, ni båda. Det ser du väl? Nu är direktören tillbaka i Sverige. Nu är det slut på friden. Jajamän. Nu är han här. Jävlar vad glad han kan vara. Kolla. Fy fan alltså. Va? Kommer direkt ifrån Spanien. Han och Bosse. Tjenare. Tjena. Nu är det slut på friden. Hello. My name is Ronnie.
Ronny, espanolo. Si, si. Si, si. Si, señorita. La cuenta. La cuenta. Ja, då får du ställa det sist. Då har vi fredag. Pärlan lastad. Hens pärla. Snart Martins pärla. Sen drar vi mot Lima. Nej, det är ditåt. Skitsamma. Woo! Då kör vi! Rätt håll också. Vad gör du då? Jag bara köper ett batteri. Varför då? Laddningslampan börjar lysa på bussen. Men det går ju an med Ludvika. Ja. Så det klarar vi oss. Ja, vi löste. Ja. Ja. Här ska det supas. Skål. Mot Lima. Gött. Jaha, då var vi framme vid Lima Motorstadion. Här kommer de. Senare. Ja. Jävlar så fint det var här uppe. Har du Hampus med dig? Var du hittade han i Malung eller? Lite fler siffror alltså. Ja. Du har ju bara fyra på varje sida. Ja. Jaha, vad händer här då? Här finns det resurser. Kör du? Är du bra? Ja. Grymt. Där har vi. Skål. Laddar du upp inför morgon? Jajamän. Skål. Skål. Och vad gör vi då? Jag och Micke sitter och pratar hästar. Ja, för du har ju hoppat ihop med hans dotter här. Jajamän. Så vi är i hästbranschen nu. Jaha, och så fick vi en lång hylsa av Kent. Gött. Ja, det var faktiskt fint. Och bästa Bosse. Tjena. Hej. Det blir gott med lite godis. Det ska bli jättegott. Härligt. Sen kommer det att bli så bad. Han har druckit en blåbärskott i vattnet. Här var det febril aktivitet. Jo, du. Vad fan är det? Det är så här. Ja, jag ser det. Ja, här går det undan. Det är så här. Han hamnar ju till år här. Jag och Stefan, vi har åkt hela världen runt för att fixa det här presenten. I alla fall jag. Det här är från Stefan och mig. Åh, vad vackert. Eller hur? Ja. Nej, man kan inte köpa en bar med. Fan. Nej, men du vet så. Alla kommer få åka i mina spår. Hoppas du gör något bra då. Bra spår. Ja, jag ska försöka. Ja, det är bra. Jag har i alla fall lite en plan genom. Vi fick ju åka sträckan när man åker den på vägen upp hit till Sörmsel. Så när jag spanar lite, har en liten tanke. Tycker du den ser kul ut då? Det tycker jag. När man åker Röfors så är det ganska snabbt och kort. Här är det verkligen långa som både öppnar och nyper. Och liksom, så det gäller att verkligen hitta flyt i långa buggarna. Men det ser väldigt fint ut. Så här kommer det skitkul. Då kör vi då. Ja, tycker jag. Nu jävlar! Kör hårt!
är du och jag. Det är lite fågelstiv emellan. Och Kent. Och Kent såklart, naturligtvis Kent. Ja, men det är kul. Det är ja, det ska bli spännande. Men det är alltså så här fungerar upplägget. Varsitt träningsåk först. Sen är det två tidsåk. Ett åk räknas det snabbaste i varje. Och likadant imorgon. Ja. Så det kan bli en rolig kväll. Det kan bli väldigt kul. Ja, kul. Vi fäller ner. But. Jaha, vad är det vi ser här då? Här har vi införskaffat oss. Oj, oj, oj. Är nya skorna? Jajamän. Oj, oj, oj. Fint va? Här ska det gå undan. Vi får se om de är några bra drag i dem. Det tror jag nog. Kentas bil här. Ja, Micke, han tycker om vinegum. Jajamän. Ja, det är det bästa. Färdkost. Och här har vi The Hunting Man. Nu ska han jaga vinegummen. Det är någon som har satt upp en vinegumspåse här för att tycka det går lite tuttigt. Är det så? Ja, det är bra. Får se om det hjälper. Innan jag ens har åkt. Jaha, har du koll på din tid i det här åket? Ja, jag kollade. Det gick bra första delen. Ja, det gick bra. Var du lite snabbare? Ja, men sen de sista två. Då var jag vänster till den där höger mellan högbalarna. Där var det bromsat fram för tiden. Det var det jättekonstigt spår. Ja, men det är 50-94. Ja, då är bra. Får gratulera för du har ju vunnit idag i alla fall. Jo, det är helt säkert. Då åker vi ut på dagens sista åk. Förra åket så snurrar du lite. Viljan finns. Ja, det är bra det. Och du tyckte att det var halt med arslet. Men det är det för alla. Så att jag tror att vi får tagga ner lite. Som Hampus brukar säga när ni åker. I ingången på någon boj. Försöka hålla ni spåren. Då. Ja, vi får se. Vi kämpar på. Ja, det är en chans kvar. Men sen är det en ny dag imorgon. Ja. Kent, han håller på och laddar han med. Kent ligger just nu före dig. Anna. Ja, Kent är före dig. Nej, de är teamorder nu. Ja, det är teamorder nu. Ja, du ska ha... Vi bibehåller platserna. Okej.
Ja. Ja, ni är det bra. Här har vi det bra. Hej. Hej hej. Här måste vi fiska till. Det kan jag flytande limemål. Jo, det tror jag. Du bara nickar, du har inte hört ett jävla ord av honom. Varför törst vägen här? Du, nu är vi vid Gustavs bar och grill. Här har vi aldrig varit på sommaren. I Sälen. I Sälen är vi. Jävlar, så ovant att vara här. Det är inte en snögluppa och bara plusgrader och gröna gräsmattor. Vad är det för tomtar med oss? Martin har haft limamålskurs. Nu kan han limamål. Vad har vi sett åt oss? Limamålkurs! Ja, men. Gött. Vem är vi? Faktiskt. Jag har ingen aning vad det var. Det är ju inte färdigt. Nej, det är gott. Gott, ja. Fy fan, vad fint. Toast Skagen ska det vara. Nej. Oh. Nej. Oh. För oss som inte äter räkor, vi äter Toast Skagen. Ja. Vad är det dags för nu? Top Notch, efterrätt. Det vi alla egentligen väntar på. Alla väntar på att få in. Men Kent, han har glassen runt mun redan. Han är bara tjuvstarten. Gött. Ja. Oj, oj, oj. Här då. Ja. Är det mindre? Ja. Glass, banan, nötter, maräng, choklad. Det här är efterrätt. Det är bra. Jajamän. Ny dag. Ja, nya möjligheter. Exakt. Det är ju som gjort att stå där. Brvis. Du är nervös, tror jag. Jag måste klå igen under då. Jag måste ju. Ja, han var ju en halv sekund före mig sist åker igår. Vad en kul fight ni hade. Ja, det är kul. Ja. Så där det ska vara. Jajamän. Så då snackar jag igen i fight. Det är bra. Ja. Kör hårt. Är vi laddade? Jajamän. Det är bra. Gött. Har vi vaknat på rätt sida? Ja, det tror jag. 54-54 ja, sätter du här. Är det en bra tid, tycker vi? Ja, men jag tycker nog att det var skaplig morgonstart. Ja. Vad siktar vi på idag då? Ja, vi åker fortare. Ja, det tar vi med oss. Två tävlingsåk, vi ses snart. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Ja, har vi börjat dagen bra? Ja, jädrar vilket fäste det var nu alltså. Fan, hade vi femman över mållinjen, nu var det roligt. Jaha, ska vi ta barnen idag? Med tanke på hemfärden så lugnt, så nej, jag håller vid bakgrunden. Nej då, alla som känner mig vet att jag tycker inte om att bli tvåa, så att, men det är kul kamp vi har. Ja, verkligen. Jaha, ja, men det ser väldigt fint ut, backen. Ja, den är helt otrolig. Igår hade jag svårt att komma ihåg hur den gick, men nu... Nu har vi memorerat. Ta tid för äldre än fem, vet du. Det är tur vi kör två dagar. Ja, verkligen. Det behöver vi. Du, lycka till idag. Tack. Så kommer dottern Hanna bakom. Och ja, hon är snabbare än pappa med några tiondelar här. Vann ju klassen i Röforsloppet här i början av säsongen, Hanna Jakobsson. God morgon, Hanna. God morgon. Ja, ett par tiondelar snabbare än pappa här. Ja, idag ska han få åka. Ja, men vad ska vi göra åt brorsan idag då? Han kan bli tuff, men vi ska ge ett försök också. Får vi se hur långt det räcker. Du, lycka till idag. Tack så mycket. Och då har vi...
Ja, har pappa värmt upp bilen bra för dig? Ja, men det var grymt grepp faktiskt. Det var kul att köra. Du är 3,3 sekunder före Hanna och 3,4 före pappa. Ja, det är för tid då. Oj, det kommer jag inte ihåg. Den var jättebra. Ja. Vi ska ha en liten fight med Elon i lightsen här, så jag ska försöka hänga med han den här dagen. Så vi gör vårt bästa. Lycka till idag. Tack så mycket. Ja, vi ser, du kollar tider redan. Ja, det är klart, det är det första man gör. Ja, men du är snabbast hittills av de som gått i mål. Ja, men det låter bra, det var skönt. Nu fick vi en riktigt bra avslutning, så det känns bra. Ja, vi får se det i Mitsubishin och så pappa och brorsan där också. Ja, det är det. Vi får se hur det går, men nu är vi nöjda med avslutningen. Men du, vi får se hur det går mot Micke, men jag tror att du är riksmästerskapsmedaljör här i backe faktiskt. Ja, det var ju kul då. Det var inte man förväntade sig, men det var väldigt kul då. Ja. Blir det någon mer bilåkning i år? Ja, det är klart. Vi har många tävlingar kvar. Härligt att ni är här. Bra jobbat idag. Tusen tack. Ja, vi väntar ju in Martins tid lite senare här, men jag kan tyvärr säga att han kommer att vinna det här. Ja, det gör han. Och jag tror att han har varit väl trea nu, va? Vart det inte så? Men du tar Hanna här? Ja, det verkar så. Vi tittar här i alla fall. Så att, det var väl bra. Vi får släppa en unge i taget. Det är ja, så det funkar. Så är det. Men du, jag tror ni kan fira lite, för Hanna kommer få en fin RM-medalj. Ja, men vad kul. Då får vi gratulera. Då får vi gå på pompa, ståt och prisutdelning då. Ja, det tycker jag. Men du, det var kul att vara tillbaka, va? Ja, det var jätteroligt. Vi åker nog fan på att köpa en till sån här. Ja, ja. Så är det. Du, kul att ha er med här och lycka till framöver. Tack så mycket. Nu ska det tas i. 59-51. Det räcker inte det. Det är Lisse. Du går och blir mamma. Vi är klara. Mamma. Vi gick det. Ja. Det gick bra. Ja. Ja, vi är egentligen inte klara. Du och jag är klara. Ja. Men Martin vann ju. Ja, det har han redan gjort. Och jag var tvåa igen. Ja. Och du var trea igen. En tiondel, en och en halv tiondel idag. Ja. Det var nära. Ja, men jag sa åt en radioreport när jag släpper bara fram en unge i taget, så du får vänta på din tur. Ja, vad fan då. Ja. Ska Stefan åka ut och ta backrekorden, för nu har han satt på några speciella däck. Det är lima mönstrade hemskurna. Ja. Vi ser om det funkar. Lycka till. Vi gratulerar till segern i tävlingen, men du är tyvärr inte totalt snabbast. Det var för spåret nu i första för att kunna få till något bra där, men jag har gjort vad jag kunnat och det räckte så långt det räckte så. Men du visar ju vem som är snabbast i familjen, även innan du åkte ett sista åk så har du säkrat segern. Ja, det var kul. Det hade varit kul att utmana ändå lite mer, men det kommer fler gånger. Ja, och pappa sa att det kanske blir en till bil i garaget nu. Ja, risken finns väl. Det blir kul. Men du, bra jobbat här med backe, verkar ju passa familjen Jakobsson. Ja, jag har kört backa en gång tidigare, det var 2017, så det är första gången nu på jättemånga år. Men det är ett roligt koncept där, det tycker jag. Ja, och ni har inte tävlat färdigt för den här säsongen? Nej, det finns nog några mer på kalendern där, så vi kommer synas mer i skogen framöver. Toppen, bra jobbat! Tack så mycket!
Ja, Martin Jakobsson rullar vidare. Die with memories, not dreams, står det på bakstammen. Och ja, så mycket biltävling de kör i fräna bilar, så är det precis det de gör. De skapar fantastiska minnen. Under 50! Är du nöjd? Ja, men det är. Jag kan inte göra så mycket mer nu, känner jag. Det var lite miss på en budda, men det var ju inte när jag vet inte så mycket tapp. Men vi var faktiskt nöjd. Ja, härligt. Ja, det var klart igen då. Man fick ju jävla under tid den sista. Det var under 49 där, så det... Det gjorde han bra. Det gjorde han jävligt bra. Det ska han ha. Absolut. Men. Ja, du har ju... Vi var klassen. Du har ju haft leklåda med oss andra i den här klassen, så får du vara nöjd. Ja, vi körde bra på sista med, gjorde det. Så ja. Det var det kul. Ni har haft en fight har ni haft. Ja, vi har. Det var det kul. Ja. Grattis. Det laddar vi om till nästa åker hem och fira. Jajamän. Ska vi äta mat? Ja. Så kulan buter ut. Är vi nöjda med helgen? Kom hit. Och vi är nöjda, ja. Ja. Det är klart vi är nöjda. Ja. Är inte du nöjd? Ja, sådär faktiskt. Ja, men en tredje plats är ju inte fel, va? Nej. Jo, det var väldigt fel. Två stycken fel. Ja, inte ja, bara men du... Kul att du ville vara med på pallen, tycker jag. Ja. Så det... inte med där oftare när vi är med. La. Snacka skit. Ja, men idag var det inte stor seger i alla fall. Nej. Det var nära. Det var nära. Nästa gång är jag som är aktiv seglad, som man brukar säga. Det hoppas jag. Ja. Nej, nu åker vi hem. Ja, det gör vi. Ja, det är ändå söndag. Ja. Jajamän. Jajamän.